sätta på mig. Ja. Jag frågade om vi ska sätta på inspelningen, men då gör vi det. Ja. Nu är det en gång, varsågod. Tack. Då är vi med på banan här. Då går vi tillbaka till Anserhit Talani. Din slutsats är att det var samma person som du hörde, så att säga. Stämmer. Och kan du utveckla lite om varför du säger så? Mm. Ingen forensiker, utan så jag ska vara försiktig. Och jag har varit försiktig också i min promemoria, låter som. Men jag tycker att det är sättet att forma orden på, melodin, och att det finns en brytning, hårdheten i sättet att forma ljuden. Men det är ju en lekmannabedömning, ska vara tydlig med. Yes. Och sen så var jag inne på att du har ju hört en kvinnoröst, ja, också i en av de här anom-ljudfilerna. Mm. Och då undrar jag lite grann arbetet kring det. Jag har förstått att du också varit inne på och lyssnat på andra material. Men du har ju skrivit en slutsats i ditt protokoll där, att du upplever en likhet med en viss person. Och den personen, är det någon som du har stött på i sammanhang kring din tjänst? Ja. Och vem är det då? Alessandra Campese. Och vem är hon i förhållande till Carlo Talani? Vi är Carlos sambo. Och hur har du träffat på henne? Jag träffade henne vid första häktesförhandlingen i det här målet. Det var ju i början på juni. Okej. Och du har ju uttalat dig om likheter med den här kvinnliga rösten i anomfilen och hennes röst. Ja. Är det någonting du kan utveckla? Egentligen på samma sätt som jag gjort tidigare då, att det låter som Alessandra i mina öron. Mm. Sen är det en väldigt kort sekvens, ska man understryka också, som går att höra. Där det går att höra den kvinnliga rösten bara någon sekund. Mm. För vi har spelat upp den här i rätten, och, ja, och det är väl så att det är bara just den sekvensen i den filen där man precis hör den här kvinnorösten. Precis, det stämmer. Så det har varit basen för jämförelsen, så att säga. Ja. Mm. Tack så mycket. Mm. Ska vi se, jag har kort Sandin för att gå. Ja, tack. Hej John. Hej. Jag hängde med riktigt där från början, men du berättade lite grann, uppfattade jag, kring din erfarenhet av just röstjämförelse och röstanalyser och så vidare. Mm. Hade du någon form av särskild utbildning i den frågan? Så att, nej, det har jag inte. Det har du inte? Nej. Ja, okay. Och sen tänkte jag också höra med dig lite grann. Du beskriver ju då att du har jämfört, för det första, hur många har du suttit med vid några förhör med Carlo? Med Carlo? Nej, aldrig. Så du har inte suttit några längre sessioner, så att säga, och hört hans röst på det sättet? Nej. I förhörssituation? Nej. Nej. Om jag har förstått din PM rätt också, så har du valt ut, det är en 45 sekunders sekvens ur ett förhör som sen har jämförts med anommeddelarna, är det riktigt? Ja, men precis. Jag minns inte hur lång sekvensen är, så det kan ju stämma att den är 45. Ja. Ja, precis. Men det är en sekvens ur ett förhör, så att säga. Jag minns inte om det var en sekvens eller flera sekvenser, men det du hör, om ni har fått spela upp den filen, ja, så är det det som gäller. Ja, jag förstår. Mm. Och hur kom det sig att du... har du jämfört det med några andra personer än just... Nej. Hur kommer det sig då? Nej, utifrån den misstanke som fanns mot Cardo i initialskedet, så har jag inte haft andra människor att jämföra med heller. Utan det är ju, jag utifrån den rösten jag har hört när jag pratar med Cardo, under den här förundersökningen så har jag bevakat telefonsamtal där Cardo har varit med. Och så har jag lyssnat på det här förhöret som jag nämnt, och så jag har landat i att det låter så som han. Jag förstår. Men annars hade jag redogjort för det i PM-et också, om jag jämfört mot andra personer. Mm. Ja, jag bara undrar, för att då måste det innebära att innan du börjar jämförelsen så har du bestämt dig vem du tycker att det här låter som. Ja, det är när jag har lyssnat på röstmeddelarna först och skapat mig en uppfattning. Och sen har jag jämfört det med förhörsljuden också
och förklarat det i PM:et och klippt samman den här filen då. Mm. Så jag lyssnar på materialet först och sen skapar man en bedömning. Mm. Men för att dra en kanske en parallell, så att sen när du gör en fotokonfrontation med en person så är det ju oftast inte meningen att det ska vara en bild bara, utan 10 bilder kanske. För att få ett urval och en risk för att det stämmer överens med fler än en person. Mm. Så har man inte tänkt i det här sammanhanget. Nej, då skulle jag redogjort för det. Förlåt? Då skulle jag redogjort för det i PM. Ja, jag förstår. Ja. Men rätten vet ju inte riktigt. Så att, Nej. Jag vill bara höra dig säga det. Ja. Om vi ska liksom få det klart för oss. Du säger att du har lyssnat på övervakade samtal och så vidare. Vid tidpunkten för när du gör din analys, så att säga. Nu, jag kan inte riktigt se när du skrev PM:et kring analysen, så att säga, i materialet. Mm. Vad du hade för underlag då, så att säga. Mm. Hur många samtal handlar om och som du har lyssnat på när de har pratat, så att säga. Ja, men precis. Jag jobbade ganska länge med den här PM:en. Och jag minns inte exakt datumet för slutförande heller, men det underlag som jag hade till hands vad gäller just Cardo, det är ju flertalet bevakade telefonsamtal då mellan Cardo och Alessandra Campese, och sen har jag lyssnat på det där förhöret. Jag kan inte uppskatta antalet bevakade telefonsamtal heller, men det är fler än ett i alla fall under tiden som den här analysen görs. Ja. Om jag påstår att det är två, kan det stämma? Det kan stämma. Två eller något samtal mer, men två kan det kan stämma. Det kan stämma. Okej. Okay. Ja. Sen tänkte jag när ändå åklagaren lyckades ta in det, så att säga, i målet. Du säger att du har lyssnat och haft samtal med Alessandra också. Och vi bortser nu från vad som sas eller inte sas på ett förhör, så att säga. Mm. I vilken omfattning är det, så att säga, som ni har pratat med varandra? Nej, det är ingen stor omfattning, utan det är ju kortare samtal. Det var vid första häktesförhandlingen här, pratade vi kort utanför. Och sen är det ju i telefonsamtalen då, som jag har bevakat. Men då har ju båda parterna pratat. Mm-hmm. Okej. Okay. Är det så att du har sen tidigare, innan den här utredningen, haft någon kontakt med Cardo eller med Alessandra på något sätt? Nej. Så det var för dig främmande personer, så att säga, innan den här utredningen? Ja. Mm, okej. Okay. Då så, tack för... Mm. Någon annan får svara? Får jag gå? Jag ska. Nej, tack. Nej, tack. Nej, då har jag fått avslutat. Då var det klart.